vet inte om vattenrutschbanorna är för mycket folk i. Men vi vet i alla fall att man får ändå bada i havet där. Och vi har till och med badkläder under oss. Har vi? Vi kan se här lite. Vi kan se här också. Så glömmer jag att tumma upp. Och hoppas ni gillar den här videon. Så syns vi där. Hej då! Isabel, Lenia. Döda. Döda strand. Söda strand. Böda. Böda. Bälte på. Ja, det var ju knasigt. Ja, knasigt. Så får vi också köra. Har du tagit en hel buffé, Linnea? Nej, men jag väntar på pastan. Pastan, ja. Och Isabel, kolla. Hon har ju nästan ätit upp. Är det gott? Mm. Jag tog hummus, en nuggets och två köttbullar. Hejdå allihopa, att nu ska vi hem från Böbra stranden. Vi kommer hit imorgon, hoppas ni tyckte den här videon var rolig. Och vi ska åka vattenrutsch i banorna imorgon. Och med Malte, och det kommer bli superroligt. Ni vet inte vem Malte är, men Malte är vår kompis från förskolan som vi ska leka med där på vattenparken. Så ni kommer få se lite, för vi kan inte filma Malte, men vi kan filma oss. Så hejdå! Hejdå! Och glöm inte att tumma upp, ner, säg då! Så glöm inte att prenumerera, menar jag, och likea. Så, hejdå!